Joo, mä oon Pia Gripenberg ja tuolta jos Islandioissa näkyy, että mä siirryn ensi viikolla toisiin saappaisiin, mutta tänään olen vielä Helsingin sijaishuollon asiakasohjauksen edustaja. Ja on päiviä, jolloin voi tukeutua kävelykeppiin ja sitten on tällaisia rollaattoripäiviä. Ei ole tarkoitus piiloutua paperin taakse, mutta enemmän tukea tänään tarvitaan. Also, jag var bara till att ge kommentar till modellerna om terapeutisk institutionsvård och övervakning av vård utom hemmet inom barnskydd. Och min synvinkel till modellerna skulle vara från mitt nuvarande jobb. Alltså, det vill säga placerings- och övervakningsenheten i Helsingfors. Andra poängen var sen att försöka värdera modellerna i hänsyn till de svenskspråkiga klienternas behov. Hoppas att ni kan följa med. Idén att öppna skriftligt alla olika typer av vård, beskriva olika nivåer och intensitet av vård så att man nationellt skulle prata samma språk är extremt bra. Det tror jag vi är alla eniga om. I Helsingfors enhet gjorde vi cirka 70 övervakningsbesök till placeringsplatser inom institutions- och professionell familjevård under förra år. Det vill säga att största delen av placeringsplatser där det finns helsingforsare i vårt utomhemmet har vi inte hunnit kolla under året. För det finns hundratals placerade barn i eller från Helsingfors. Socialt arbetarna som är ansvariga för barnens processer har självklart bestökt vårdplatserna. Har träffat barnen. Det är ju en lage väntad och också helt nödvändig för barnen. Men allmän övervakning från stadens nivå har fattats. Vanligt är att ett besök görs varannan eller var tredje år. Rapporten föreslår att det skulle göras 2 gånger per år i framtiden. Men vem gör besöken då? Som också står i rapporten görs övervakning nu av många olika enheter och nivåer. Och nästan alla har sina egna typer av blanketter och kollistor som någon här tidigare redan poängterade. Från vårdgivaren så också placerade barnets synvinkel är det väldigt förvirrad. Vem kan man då lita på? Hur många olika människor borde jag förklara mina erfarenheterna till? Jag har ju min egen socialarbetare och sen kommer de här alla olika kommuner som frågar samma eller olika frågor. Vem ska jag berätta vad då? Från övervakarens synvinkel är det också frågan om pålitlighet. Om alla behöver övervaka sina egna olika kontrakterna kan man inte få tillräcklig information om någon annans övervakningsrapport. Så vi kan inte lita på vad till exempel Kyrkslätt har gjort. Utan vi måste fara dit själva. Och fråga kanske samma frågor. Eller kanske olika. Och det här måste ju förändras. Därför tycker jag att en av de viktigaste fynd i båda två rapporter är att man måste skriva ut vad man menar med institutions- och familjevård. Det behövs samma begrepp och förståelse om placeringsmiljöer, vårdens innehåll och strukturer. Vad menar vi när vi pratar om multiprofessionella eller multiaktörs arbetsgrupper? Vad ser vi att är indikator för vårdens kvalitet? Hur hör vi barnens röst? Det är dags att börja bygga upp gemensamt förstod verklighet om vård utom hemmet i alla dess former. Ingången är både institutioner och familjevård. I Helsingfors hade vi förra året över 400 placering eller omplaceringsprocesser. Det är stora mängder. Och i det talet är brådskande placeringar inte med, utan långvariga. Lite över 750 helsingforsare är placerade i vård utom hemmet i institutioner och professionell familjevård. Och till det är nu sen barn i familjevård i privata familjehem med uppdragsavtal med kommunen. I hela Nyland kommer mängden ju vara mycket större. Kanske dubbelt. Eller hur mycket större, jag vet inte. Ännu kanske nästa vecka börjar jag veta mer.
om övervakningsenheten byggs upp på grund av de nuvarande resurserna, är det självklart att det kommande landskapet kommer inte att ha resurser till att besöka alla vårdenheterna 2 gånger per år. Kunnianhimoinen tavoite. Onneksi täällä on mietitty myös siihen apuja. Vi behöver dela ansvaret med andra landskapen. Det tror jag. Om alla tar mera ansvar av enheterna på sina egna områden är det närmare realiteten. Men då krävs det som sagt samma kriterium, gemensam förståelse om vad vi övervakar. I tillägg är det föreslått i rapporten att det skulle grundas ett register där alla vårdgivare skulle vara med. Det anser jag är helt nödvändigt om man tänker på det här målet. Ännu om övervakningsrapporten. Förslaget om att undersöka startsnivån under det här året, det är ganska ambitiöst, måste jag säga. Att göra det genom att besöka alla enheterna är tyvärr för ambitiöst. Det är fin mål, men jag är pessimistisk på det här nivån, att man kunde besöka alla de där 640 plus en familjevården kanske. För man kan få nytta av att besöka alla enheterna på det viset att man skulle ha någon startsnivå med gemensam förståelse om det, så måste vi ju först ha det där mycket pratat gemensam kriterium och förståelse om vad vi undersöker och evaluerar. För någon orsak finns det fortfarande mycket prat när man motsätter familjevård och institutionsvård. Jag själv anser att båda behövs, och också mera flexibilitet mellan olika intensitet av vård. Därför saknar jag lite rapporten om familjevård. Det skulle vara viktigt att se helheten om vård utom hemmet samtidigt. Den terapeutiska modellen inom institutionsvård har många element som är bekanta i diskussion om familjevård. I min åsikt är det viktigt att barn har rätt till reparerande fästningsrelationer oberoende på vad slags vårdmiljö hon eller han är placerad till. Kombination av psykisk vård och vanlig vardagsliv med stöd av pålitliga och konsekventa vuxna är nödvändig för att barnen kan rehabiliteras. Trygghet byggs i samhälleliga vårdgrupper och med stöd av vuxna som har kunskaper och vilja att se samtidigt riktigt närvaro, att ge samtidigt riktigt närvaro och att vara professionella. Det som i rapporten också står kräver för fortsatt utbildning och nya samarbetssätt mellan barnskydd och psykiatrin, just som prataren sa här tidigare. Att på riktigt jobba med och för barnen tillsammans förutsätter nya sätt att verbalisera sitt jobb, att öppna diskussion om arbetets innehåll och mod att stiga ut från ens bekanta och bekväma område. Och det är ju precis vad vi kräver av barnen. Det är precis vad barn inom vård utom hemmet gör om och om igen i våra klientprocesser. Että poistuu mukavuusalueelta. Hur många gånger har ni som är svenskspråkiga automatiskt bytt till finska när ni kommer till en grupp av människor som ni inte känner till? Hur många gånger förklarar man sina känslor och idéer på ett enklare sätt för att man inte kan göra det på sitt eget språk? Idag har jag gjort det. Därför behövde jag lite mer stöd. I Helsingfors har vi kanske, jag vet inte, vi borde börja, jag har räknat det, hur många svenskspråkiga paikkavarauksia vi får. Men kanske 10-30 placeringsprocesser skulle jag säga sådär, motu. Per år. Alltså kanske 10-30 processer där klientens modersmål är svenska. Det är ganska marginaliskt om man tänker på våra volymer som är över 400. Vi har inga svenskspråkiga socialarbetare som gör övervakningsbesök. Hur kommer detta ordnas i framtiden? Miten me voidaan puhua yhteisöllisyydestä lastensuojeluyksikön hoidon perustana, jos kaikilla ei ole yhteistä kieltä? Vem har kunskaper att evaluera när man borde sätta större styrka på språket
Och när kan man mera lita på att barnen är mest tvåspråkiga? Med invandrarna är detta frågan självklart större, och det hör vi ju sen kommentar efter. I alla fall har vi ett tvåspråkigt samhälle där man kan lika stort, man har lika stort rätt att få leva sin vardag inom svenskspråkiga servis som på finska. Inom vård utom hemmet vågar jag påstå att rätten till det inte kan verkliggöras på gemensam nivå. Hur kan vi bygga sådana strukturer till framtida landskap att det finns lika bra klientstig eller asiakkuuspolkuja till de svenskspråkiga barn? Borde man satsa på att få mera tvåspråkiga arbetsgrupper, institutioner eller ha alla serviceskilt? Till dessa frågor har jag inga svar. Men jag lämnar med er med de frågorna så att vi i våra framtida planeringar ska inte glömma de behov. Lasten oikeus on tulla aidosti kohdatuksi. Meidän aikuisten velvollisuus on huolehtia siitä, että se on mahdollista. För varje barn. Jag tror att bara vi kommer ihåg att ha barnet i fokus så vi kommer nog ha det helt bra. Men mycket har vi att jobba med i framtiden. Tack.